Yes, tack David. Och väldigt kul att vara här. Vi är alltså Water Purification och vi är ett projekt på Chalmers entreprenörsskola. Jag heter Carl Svantesson och det här är min kollega Oskar Johansson. Och även med oss Daniel Alvarado nere i hörnet där. Vi tycker det är väldigt kul att vara här. Och vi gissar att du har en tanke med oss först, då vi är ett ganska nytt projekt. Och även då en av våra uppgifter som projekt på Chalmers entreprenörsskola är att vara en brygga mellan forskning och näringsliv. Och det gör ju också lite nya utmaningar, för det är ingen klassisk affärsutveckling vi håller på med. Det finns inga konkurrenter, det finns inga fasta priser. Utan vad vi försöker göra är egentligen att skapa en marknad och sätta ett pris på vad vi egentligen är villiga att betala för ett levande hav. Så vad vi gör är att vi utvecklar en teknik som kommer möjliggöra liv på döda havsbottnar. Och det här kan låta både ambitiöst och pretentiöst, men det är faktiskt exakt vad vi gör. Så Oskar, du kan väl börja med att förklara. Det ska jag göra. Döda havsbottnar, för att förklara hur det hänger ihop, så måste vi gå tillbaka ett par steg i kedjan här. Vad det beror på. Och det beror på det är att vi har kväve och fosforutsläpp. Som stora delar kommer från jordbruket. Även från industrier, från emissioner i trafiken och så vidare. De här utsläppen hittar sin väg ut till havet, i det här fallet då som vi pratar om Östersjön, som är faktiskt världens mest utsatta område för döda havsbottnar, för svavelväte, som vi renar. De hittar sin väg ut via vatten, via regn, via vattendrag ut till haven, och de här näringsämnena resulterar då i överblomning, eller en onaturligt hög del av algblomning, som vi alla har läst om i tidningen, och ett jätteproblem i Östersjön. De här stora massorna då av alger dör ju någon gång, precis som hösten dör på, eller vad säger jag, löven dör på hösten, faller till marken, som gör även algerna det. Och som ni vet, så ska någonting förmultna, så krävs det syre. Även i detta fallet. På havsbotten finns det syre, men bara till en viss del. När då vi har förmultnat alla de här algerna, och precis som jag sa, så är det en onaturligt hög grad, så kommer syret att ta slut. När det har tagit slut så börjar en anaerob nedbrytningsprocess. Det vi alltså förmultnar, alltså på minus syre kan vi säga. Och vi bildar då ett ämne som heter svavelväte, H2S. Och det här ämnet är giftigt för människor, djur, växter, allting. Och när svavelvätet bildas, det är då man definierar som en död havsbotten. Då är det kört. Men då, vad vi, vi säger då, nu är vi längst bort här. Det vi gör då är att försöka att ta bort svavelvätet och kunna möjliggöra då liv på havsbottnarna igen. Precis som jag sa där, så var vi, Östersjön är ju ett av de mest utsatta delarna i världen. Problemet är globalt, det finns i alla delar av världen, och framförallt i områden som Östersjön där det inte kommer in nytt vatten, syrerikt vatten, och även där det finns mycket utsläpp då. Situationen i Östersjön såg 2005 ut så här, och precis som jag sa förut, så är det alltså när det är under 0 milliliter per liter som det här svavelvätet bildas. Och de röda delarna här i Östersjön är då alltså där vi har svavelvätet, eller där vi har döda havsbottnar. Han ser där är ju Stockholm då, och så har vi Gotland. Om vi går vidare, om du kallar nu bläddrar där, 2006 så spreds det ännu mer, 2007, 2008, och vi har 2009 nu då. Det här var tidigt 2009, och jag såg senare mätningar och har expanderat ytterligare lite. Så det här är så mycket döda havsbottnar än någonsin har varit i Östersjön. Och man räknar med att det är ungefär 40 000 kvadratkilometer döda havsbottnar. Det är inte något liv. Och ytterligare 20 000 kvadratkilometer då, som är mellan 0 och 2 där. Det är de gula områdena på kartan där. Förlåt, det lever man på botten? Ja. Helsingfors och den regionen där, den ser inte ut att bidra så mycket. Ska nu, ja, vad tänker du? Vad börjar du med bidra? Ja, alltså med näringsämnen så att säga. Ja. Det är mycket grundar sig, det är ju faktiskt topografin, eller vad heter det, på havsbotten, hur det ser ut. Var de här djuphålorna bildas då, va? Och det är där man har det här ämnet framför, eller det ämnet skapas då. En stor del till utsläppen är ju, ja, dels Sverige då, men även Danmark är ju även en stor utsläppskälla till utsläppen. Och även, precis som jag sa tidigare, det är ju inflöde av syrerikt vatten som är en del varför vi har de här problemen i Östersjön. Och
Hade vi tagit bort Danmark så hade vi slippit både utsläppen och inte haft något. Inte väl. Nu, Carl, nu ska du få berätta. Ha? Ja. Om vi inte tar bort Danmark så kan vi lösa det här ändå. Och vi kan börja med att lösa det här. Så Carl, du, jag tycker du berättar snabbt hur vi ska göra det här. Det är bra att titta på en konkurrent till oss också. Det är en mycket möjlig konkurrent förstås att ta bort Danmark. Men annars, utan att gå in särskilt djupt på vad vi gör, så är egentligen det här en illustration över vår uppfinning. Och det är då egentligen bara att vi möjliggör kontakt med det syrerika vattnet i ytvattnet och den döda havsbotten. Och när vi gör detta, då uppstår en kemisk reaktion spontant som är helt naturlig. Och det är egentligen bara att vi egentligen speedar upp vad som redan sker. Och vad som man kan säga så här, mot andra metoder som finns i forskarvärlden idag, är att vi gör detta utan tillförande energi. Så det är en helt hållbar teknik helt enkelt, som inte påverkar resten av ekosystemet här nere i botten. Hoppas vi att ni har förstått någonting av vad vi håller på med. Och i annat fall att ni gärna kommer förbi och frågar oss efter den.